som vann en Eurovision-final. Nu kommer allt att vända, lyckan blir total. Svaren trilla in, det kom mängder med kuvert. Från glada damer om någon som ville ha en affär. Jag valde en som såg riktigt trevlig ut. Vi träffades på restaurang, men jag hade på lut. Hon ville inte ha mig. Hon ville ha Måns. En snygging med stil och charm att lägga runt sin arm. Hon ville inte ha mig. Nej, hon ville ha Måns. Fast vi matchade på alla sätt. Blev det inte rätt. Hon ville inte ha mig. Hon ville ha Måns. Jag försökte locka med pengar och min nya bil. Inte nog med det, jag bytte ut min Facebook-profil. Erbjöd henne att hon hela mitt arm kunde få. Men inte ville hon vara med mig ändå. Hon ville inte ha mig. Hon ville ha Måns. En snygging med stil och charm att lägga runt sin arm. Hon ville inte ha mig. Nej, hon ville ha Måns. Fast vi matchade på alla sätt. Blev det inte rätt. Hon ville inte ha mig. Hon ville ha Måns. Ja, hon ville ha Måns. Hon ville inte ha mig. Hon ville ha Måns. En snygging med stil och charm att lägga runt sin arm. Hon ville inte ha mig.